Herre,
bästa vänner. Jag har nöjet att på byggnadskommitténs vägnar hälsa er välkommen till taklagsfesten. Vi firar idag taklagsfest på ett projekt som till byggnadsvolymen också kostnadsmässigt vida överstiger vad kommunen tidigare har utfört. Man brukar ju säga att Sysikskolorna är kommunens flaggskepp när det gäller fastigheter. Pedersöre kommun har ju en positiv utvecklingstrend när det gäller befolkningen. Och det är ju då barnen som står för den delen. Kommunen är ingen vinnare när det gäller inflyttning. Så vi kan säga att det är äkta Pedersöre-gener som står för tillväxten. När andelen barn i samhället ökas också trycket på skolfastigheterna. Kommunen har under ett antal år byggt intensivt när det gäller lågstadieskolfastigheterna. Och fortsättning följer. Kommunledningen, kommunfäderna, har på ett föredömligt framsynt sätt insett det här behovet, gjort nödiga beslut och tilldelat medel i årsbudgeterna. Omfånget av det här Sysik-projektet var sådant att man ansåg att det bör uppdelas i två skeden. Vi håller nu på med skede 1. Och denna avdelning, matsalen var vi nu befinner oss, är ju färdigställd. Tillika med köksregionen och emottaget. Resten av kedje 1, det är ju det avdelningen härifrån mot gymnasiet, ska vara klart färdigställt inom nästa månad, inom februari månad. Vi hoppas då att vi kan omedelbart därefter byggstarta med kedje 2, vilket innebär en totalsanering av gymnasiet och högstadiets gamla avdelning. Innan byggstart måste vi ju få klar besked från ministeriet. Ett officiellt skriftligt besked kommer vi inte att få så tidigt, men vi hoppas att, och kanske med de senaste kontakterna, att vi får muntligt tjänstemannabesked som ger oss möjlighet att byggstarta skede 2. Det vore olyckligt om vi några månader var tvungna att göra uppehåll både för de engagerade entreprenörerna och givetvis för byggherren, skolan. Kan vi byggstarta nu, har vi möjlighet att ha betydande utrymmen klara till skolstarten till hösten. Men kan vi byggstarta först i juni månad, så är det osäkert. Åtminstone relativt obetydliga utrymmen vi har klara till skolstart. Ja, vi kommer att få en mer detaljerad utredning, presentation av det här projektet av skoldirektören lite senare. Vi ska idag pröva vår nya serveringslinje vad gäller den timliga sidan. Vi
konstaterar, det är 23 år sedan vi senast hade ett kommunalt flaggskepp. Då hade vi ungefär samma meny som idag. Vi hade pannkaka efter ärtsoppan. Idag ska vi vara strået vassare. Vi lägger vispgrädde på syltet. Givetvis pannkaka också. I övrigt hoppas jag att vi har en gemytlig samvarostund kring borden medan vi avfirar festen. Och jag önskar ännu en gång varmt välkommen till dagens festen. Bästa vänner, måndagen den 22 december så möttes vi av ett sorgebud. Och det var budet att vår vän och arbetskamrat och samtidigt det här projektets projektledare Ulf Edfeldt hade gått bort. Det är ju så att vi tvingas ofta konstatera att Herrens vägar är outgrundliga. Men en mänsklig tanke som ofta slår en så är att han för det mesta plockar hem folk från den bästa änden. Och Uffe var en av de absolut bästa. Det är vi alla ense om. Han var engagerad, glad, vänlig och oändligt hjälpsam. Och han hade ett totalansvar för sitt arbete och sina medmänniskor. Och han gav sig tid för alla. Ulf Edfeldt var en unik människa, arbetare och arbetskamrat av en sort som blir allt mer sällsynt i vår stressade värld. Susiks skola blev Ulf Edfeldts sista projekt i den här världen. Och projektet engagerar honom ända in i det sista. Det kan jag intyga efter att ha besökt honom strax efter att han kommit hem från operationen i Vasa. Och det här gäller stort som smått. Det gäller fastsättningen av det här fönstret här ner mot Riksåttan. Det gäller den här serveringslinjen. Det gäller allt. Uffe hade totalansvar in till det sista. Och jag tycker därför att det inte är fel att hans namn än idag står kvar på skylten som projektledare. Och det känns rätt att inleda den här festen som en glädjefest. Det vill jag understryka för att Uffe var ju en glad gosse och han förblev så till det sista och han hade en särigen glimt i öga som ingen glömmer som har känt honom. Så jag tycker att det är på sin plats att vi inleder med att stiga upp och med en stunds tystnad hedra hans minne. Tack. Ja,
Lite fakta om vem som har varit med och planerat, vem som har varit med och bestämt och vem som bygger och så vidare. Och dessutom lite om kostnader. Men i allra först vill jag ändå börja med att säga att när det är ett sådär stort projekt så är det en självklar sak att man hittar saker som man tycker att det här skulle jag ha velat ha annorlunda. Och det där skulle någon annan ha velat ändra på. Det där är ju bra. Det är ofrånkomligt. Det är helt klart. Men det klara intrycket är ju att det är verkligen ett stort, bra och positivt projekt. Det är nästan så att man kan räkna ut hur länge som helst goda saker. Ända från början när vi vet att projektet var planerat mycket mindre och det växte och växte. Och vi var osäkra på att får vi statspengar överhuvudtaget, när får vi och hur mycket. Och så kom vi ändå rätt snabbt upp på ministeriets lista. Och då vet alla idag också att priset, prisnivån som ministeriet fastställer att för den och den summa får vi statsbidrag, den steg också snabbt på slutet. Tyvärr så räcker det ändå inte till. För det var 12,67 miljoner på det här första skedet. Och nu har jag gjort en beräkning där jag har utgått från dagens läge och har siffrorna 14,7 miljoner på baksidan av det här pappret som har delats ut. Men ingen kan naturligtvis ens garantera om det håller. Då vet ni också att skede 2 är ännu så där. Jag kan inte säga i stöpsleven därför att det är nog rätt så klart från kommunens sida är det klart att vi börjar bygga så fort ministeriet säger att varsågod, nu är beslutet taget. Normalt brukar beslut komma i mars. I fjol kom det i maj, slutet av maj till och med. Och det betyder att om det skulle gå så illa som i fjol så då är det till förfång både för skolan och för alla entreprenörer. Alla som på något sätt är inblandade i det här projektet. Vi har haft kontakt självfallet i ministeriet under höstens lopp och under vårens lopp och ännu denna vecka. Och de har också klart sagt att de tror inte att vi har ett beslut den sista februari. Men det finns ju alltid lite efterarbete. Sen ett projekt har slutgranskats och de räknar med att i någon form ska de försöka få ett positivt beslut för oss så att vi inte behöver avbryta byggnadsarbetena här. Och det betyder då att vi räknar med att det beskedet får vi kanske på första halvan av mars månad. Men jag är inte säker på att det blir skriftligt. Och det betyder att vi kan inte kräva att någon tjänsteman ska säga, skriva ner att jo, varsågod, ni får börja. Om förordningen säger att beslut ska vara fattat förrän man officiellt får inleda arbetena. Det som kan göra att man här kan fortsätta och tumma lite på det är att det ändå inte är till 100% avgränsat. Det går helt enkelt in. Ni vet ju att gränsen här också har varit så där lite osäker. Och det kommer också att vara mellan gymnasiet och den här tillbyggnaden. Vi kan inte sätta en linjal på i en vägg utan det måste många gånger lite justeras. Och här har vi ett rum som har hört till matsalen som nu inte heller har kunnat tas i bruk. Fast det egentligen hörde till det här.
Sådana där saker har gjort att vi tycker att vi kan vara lite flexibla. Och vi tror på ministeriets tjänstemän, för vi har hittills haft mycket bra kontakt med dem. Och vi hoppas på lika bra kontakt i fortsättningen. Vi hoppas också på att den summa 11,9 miljoner som i höstas kom upp på ministeriets lista, att den kan justeras uppåt. Också för skede 2 har vi begärt 14,7 miljoner plus 1,2 för tillbyggnad av festsalen. Men tyvärr, fast jag själv är hårt för att vi ska få bygga den delen, så ser det inte något lovande ut på varken länsstyrelse eller ministerienivå med festsalstillbygget. Det måste jag erkänna. Och jag har diskuterat i förrgår med Sand på länsstyrelsen, och han ville att vi till och med skulle justera, ta bort de där siffrorna för att det inte ska äventyra hela skede 2. Och jag sa att är det så att de har den åsikten, så får de sända tillbaka och då justerar vi. Det är väl då bäst att jag kommer tillbaka till vad vi har gjort i skede 1. Nu är det så att vi har ingen tillbyggnad i skede 2, utan det hör officiellt allting till skede 1. Men till skede 1 hör också sanering. Sanering är ju den här en del av matsalen där vi sitter, så det är tillbyggnad. Men den här på andra sidan pelarna är sanering. Köket har sanerats. Vi vet också, de som förr har varit här, att jo, handarbetssalen, den är en del av gamla handarbetssalen, och här är också en del av något av korridoren åtminstone som hörde till det här teknesalen. Slöjdsalen i källarvåningen är ju också till en stor del saneringsarbete, men där finns också tillbyggnad. De här siffrorna, ungefär stora ytor det är frågan om, framgår av pappret, så jag inte läsa det som var och en kan ändå själv läsa. Men det som ni också kan läsa, men som jag ändå vill understryka, det är att vi tycker att vi har haft ett bra samarbete med både planerare och byggentreprenörer, trots att vi också där har haft olika åsikter i vissa smärre frågor. Eller att vi har tyckt olika. Jag vill då peka på till exempel en enda sak i planeringen. Och det är det att om vi tittar in hit eller här, så då ser vi att jaha, det är Bons som har planerat. Därför att det är sådana där dekorationsribbor i taket, det är typiskt Bons. Så när ni ser det där, så kan ni se att jaha, jaha, här har han varit också. Det finns säkert mycket annat, men det där må bara gälla den planeringen. Och så har vi också, kan vi säga, kommit bra överens med el- och VVS-planerarna. Elplanerare är ju från egen kommun, det är Kajander. Och VVS-planerare har vi däremot nog den här gången tagit från Vasa, och det är Kenneth Lindgren. Polyplan planerar också konstruktionerna. Här har vi planerade. Och då måste vi väl också tillstå att planeringskommittén som finns uppräknad här har naturligtvis funderat. Men det är ett så väldigt projekt, så först när vi går här, så också den som har varit med från första början sa att var det så där? Man är förvånad att var det så där? Man har inte verkligen kunnat lägga sig in i detaljer. För ni vet ju det att alla som är i kommittén har haft det här bara på
sidan om det vanliga arbetet. Och då har man inte hunnit med sådant tillräckligt noggrant. Vi har litat på våra planerare och vi ska hoppas att slutresultatet blir bra. Oberoende av om det i sista minuten här och där kan komma några ändringar som jag sa att när man märker att oj, det där hade jag inte noterat. Jag måste också säga att jag är verkligen förvånad över att byggarna har klarat det här så pass smidigt och så bra som ni har gjort. Jag trodde aldrig att vi skulle klara det här första skedet ungefär inom utsatt tid. Det var bara frågan om dagar. Och det ser ju också lovande ut med andra delen av skede 1. Och det betyder naturligtvis att vi får tacka er alla, både de som är i arbetsledning och de som sköter om att det blir utfört på ort och ställe. Och naturligtvis måste jag också säga att det har funkat bra här med lärare, elever och annan personal. Det är alltid bekymmer. Det är trångt, det är oljud och det kan vara det ena än det andra. Det kan vara strömavbrott och det kan vara kallt. Men alla har tåligt, lidit och tyckt att det där måste vi acceptera när man håller på att bygga, då kan sådant hända. Tack för den förståelsen och hoppas att ni också har samma förståelse i fortsättningen, för vi har nästan ett år ännu som vi ska hålla på. Det kan tänkas att när man pratar på det här sättet, fast jag har en gång tänkt igenom det, så finns det saker och ting som man hade tänkt säga men som man glömmer bort. Men åtminstone från min sida så kan jag, och från byggnadskommitténs sida så kan jag göra det på det sättet att jag, alla som jag nu har glömt att på något speciellt sätt tacka för det som ni hittills har gjort, nu gör jag det på en gång. Tack till er och god fortsättning med det som ni har hållit på med och det som ni ska fortsätta med. Och jag tror att vi gör på det sättet att vi, de som har tänkt säga någonting kan fundera om ni vill göra det, men det är bara en som tills vidare har meddelat att han vill också säga några ord, och det är då från huvudentreprenörens sida. Men tack för mig. På huvudentreprenören och övriga entreprenörers vägar så ska jag först tacka kommun för uppdraget och att utföra det här Sursik skolas tillbyggnad och nybyggnad och sanering. Som Vidar var in på där lite, så var han förvånad att det var kanske så liten firma som stod på det här, och kan nog säga att det var nog, om vi säger för ett år sedan ungefär, det här blir aktuellt, så var nog flera gånger så jag funderade på om vi är kapabla och räkna på vad vi är nog med att laga det här. Och det här funderade som sagt hit och dit på det här. Men på det viset så är det här ett bra projekt, att det är ju lång, relativt lång byggtid. Och i alla fall kräver inte riktigt våldsamt utrustning av entreprenör. Jag har två plan, men du kommer in i båda planen från marknivå, som är tacksam med synpunkter för kramar och sånt. Så jag ansåg att jag både kapacitetsmässigt och det här kvalitetsmässigt skulle klara av det här, och räkna allvarligt på det, och så allvarligt så att vi blev entreprenör. Jag visste ju att
vi har ungefär samma styrka som vi har haft några år. Och att jag räknar med att det skulle stort räcka för det här basstyrkan som vi ska vara. Och vi har haft så att de underentreprenörer som vi använder så är oftast de samma. För att kunna lita på dem, det här, om vi säger att vi har kanske 12-15 man här, så får det 8-10 stycken, de som mest av de här underentreprenörerna som jag använder. Så det visste jag att ni ställer upp. Och det var en av förutsättningen för att vi ska kunna ta på ett så här stort arbete. Så har vi ju, så jag ska säga tack till egna arbetare och det här, mina underentreprenörer här. Så får det sen ett samarbete med övriga sidoentreprenörer. Och det vill jag nog säga fungerar mycket bra i det här fallet. Det har inte varit någon som har släpat efter eller inte kött sig. Jag måste säga att det har gått mycket smidigt. Tack till sidoentreprenörer. Med planeringen så har det varit... Jag tycker att det har varit lätt att ringa till Vasa. Jag har längre till ringa till Vasa, det ringer jag. Det har gått bra. Vi har blivit positivt mött av tidigare. Det är mycket bra. Som beställarna av det här byggnadskommittén så ja, jag hade att avlöksfester. Jag vill nog påstå att vi har haft några stora meningsskiljaktigheter. Allt kan ju vara någonting, men att bra måste man säga att det har gått, det tycker jag. Ett tack till er. Får jag ännu trots allt säga det, jag tappar ju bort alla entreprenörer här på slutet. Jag vill nämna dem i namn därför att det har verkligen varit bra samarbete. Och det var ju Hasse Flink från byggtjänst Flinket Aspnäs som är huvudentreprenör. VS-entreprenör är på i Slussnäs AB och ventilation, Huber, Servitec, el, Västelektriska och Lilkol. Kai Lilkol, automatiken, är det Satchvel som sköter. Tack till er alla. Per-Erik Timrén, du började vara en lite av en ålderman. Jag får Sursikbacka, du har varit med från början. Ni kan väl säga hur det känns idag nu när jag flyttar in i det här nya matutrymmen åtminstone. Ja, du sa ålderman. Det är 30 år sedan Sursikskola startade hösten 1967. Det känns verkligen bra, ja, att ha nya och förstorade utrymmen. Just så. Det här... Om man tänker på det här byggprojektet som sådant, då jag som förälder var jag och fick den första information så tyckte vi att barnen skulle koka i WC och hitta en jompasal och slöjd i hässi och så till kolvi. Vad funkar? Ja, vi har ju slöjden placerat i gamla pälsberederier i Kolby och metall- och träslöjden och det fungerar bra. Så har vi textilslöjden placerad i nya brandstationen i Bennes. Och så där har allt fungerat i belåtenhet. Och just det här du sa att maten ska kokas i gamla WC, så har vi gjort. Visserligen så har vi ju ändrat på och flyttat, placerat in grytor och ugnar och allt som behövs. Så att... Vi har förvånat oss över att allt har förlöpt så bra som det har löpt. Just så. Som sekreterare i planeringskommittén, ni har ju förstås planerat det här lite på lång sikt nu med elevantal och sånt. Hur långt framåt har ni planerat? Ja, om vi skulle börja bakifrån. Vi kan säga att egentligen i slutet av 80-talet så kunde vi ju se elever tillströmningen och trenden och vartåt det skulle gå. Så att i början av 90-talet så påbörjades ju det här förberedande arbetena när det gäller elevstatistik och allt sånt. Och sen har det ena avlöst det andra.
Men vi har ju nu då byggt för ett elevantal på högstadiet som är mellan 550 och 600 elever. Och läsåret 2003-2004 så har vi ungefär 100 elever mer än i år. Så det betyder att ni kommer långt in på 2000 med det här kommande elevantal, för det var för trångt. Just så. Jag får tack rektor Per-Erik Timrén och god fortsättning. Tack. Christel Lövik, du arbetar i ett kök på Sursik och framförallt det här nya köket och ny matsal. Hur funkar det idag? No, matsal funkar riktigt bra. Det har vi inte några problem med. Och köket tycker vi, som med maskiner och allting, så är det nog bra. Men det är ju det här diskåterlämningen som inte är riktigt som det ska vara. Och det är genom att vi har en gammal diskmaskin så att här händer inte sväljer allt det här diska som kommer. Så där har vi för lite folk och här är allt för bråte. Men det här bespisningen, vi har ju en nya fina linja igen som sträcker sig från en enda till hana. Hur funkar det då? Nej, vi tycker nog elever klarar det riktigt bra. Så att det nog funktionerar det riktigt bra nu. Ja, vi har tunglärt och så det är annars så att här från första början det funkar. Jo, det har klarat det här, för man ser det nog varit på det stället och i till oss, så att det klarar det bra. Just så. Du sa just med det här diskas, och det ena betyder det att det tar längd för diska? Ja, det tar längd genom att inte maskin händer disk. Det händer inte diska som kommer in, som vi skulle bort få diska. Utan att vi får lägga ner korga på golvet med skit och diska genom att det drar inte undan. Annars, hur många elever kokar ni åt idag? Vi har 750 portioner som vi kokar. Just så, att det är inte en liten mängd som var till skadapärunat. Nej, vi har inte. Vi skallar ungefär 100-110 kilo potatis. Just så. Nå, om vi tänker bakåt igen, Anton, ni kokar i WC och åt i jumpasal. Hur funkar det? Nu gick det bra i det här. Det var det förråd nu det senaste året nu. Så att nu fungerar det riktigt bra. Men klart, vi hade rätt så mycket färdig mat som vi bara värmde upp. Just så. Jo, jag vet att det är förråd, men att jag vet, från mänskor tid så var det ju en helt annat, så det här, för det tog jag fram. Ja, men det var bra. Tack ska du ha. Per-Erik Ede, byggnadskommitténs ordförande i Pedersör. Det här skolprojektet, eller byggnadsprojektet i Sursik, är det med de stöd som har varit gjort i Pedersör kommun sen kommunsammanslagningen? Ja, nu kan man lugnt säga. Inte på långa nejder har ju kommunen så stor fastighetsmassa som de här skolorna är på Sursikbacken. Och i princip ska ju nästan allt sammans saneras. Vi har ju också en tillbyggnad på en 750 kvadratmeter. Så i särklass största byggprojekt som kommunen har haft. Just så, om man tänker det här olika byggnadskedjorna som ni nu planerar och håller på. Vi säger byggnadskedja 1 har gått in i beräkningarna. Ja, vi får säga att tidtabellsmässigt klaffar väldigt bra. Vi är så nära slutet på kedje 1, så vi vet att inom februari månad så kommer det här till bli färdigställd. Vad gäller planering och kostnadssidan så har vi en liten överskridning, men det är inte, åtminstone ser man procentuellt på det, så är det små saker. Om man tänker nu hittills med byggkedjet, kostnader, vad ligger det ungefär på idag? Ja, här rör sig om 14 miljoner kedjet.
Kedje 2 i storlek, om man jämför med kedje 1, hur stor är det? No, totalt ska vi landa på 23,2 miljoner. Så det betyder då att det är knappt 10 miljoner. Sen kommer ju en fliseldningscentral där fullmäktige har anslagit 750 000 för den. Så att ska vi säga att vi totalt landar på cirka 24 miljoner vad gäller totalt i projektet. Det här fliseldning nu, att det är ju aktuellt förstås med inom det här inhemska bränslen. Kommer det nu till Värmopsorsik skola och bostäderna där just det här centralen? Ja, i det här skedet så är det skolfastigheterna och bostäderna, ja. Och det tas i bruk då, att byggnadsarbetena börjar med nu strax efter skede 2? Ja, efter skolavslutningen i vår, vi måste ju ha, alltså det blir ju avbräck i värmetillförseln och sådana saker när pannrummet ska ombyggas. Så att det blir nog start först början av juni. Det här eventuella bidragspengarna som, eller det här från ministeriet nu, att är det klart nu för start för byggkedje 2? Eller definitivt klart är det inte. Vi vet att vi kommer att få positivt är det, men när byggstarten egentligen kan ske så kan vi inte riktigt klart uttala oss om det. Vi hoppas på att vi ska kunna byggstarta, eller säga att vi hoppas på en fortsättning, oavbruten fortsättning efter skede 1. Och det betyder då under mars månad skulle vi kunna starta. Officiella och skriftliga beslut har vi kanske inte från ministeriet då, men vi har nog, tror vi, enligt utfästelser från tjänstemän på ministeriet, så har vi muntligt besked, ett sånt besked, så att vi kan låta byggarbetena fortsätta tills vi får officiella beslutet. Det låter bra. Vi får önska god fortsättning på de här byggarbetena och hoppas att allting klaffar. Tack.